Åh, man kan inte ha det bättre. Man kan inte ha det bättre som boende i en lägenhet. Det kan man inte. Jag har bott här sedan den 1 december 2001. När det var nyinflyttning så att säga. Och det är så mycket som är bra. Det är läget framför allt. Det är utsikten. Det är lägenhetens utseende. Det är tyst. Det är blåsigt. Men det är också skönt på sommaren när det är vindstilla och solen lyser. Och man kan njuta av balkongen och utsikten. Och ja, trevliga människor har också väldigt stor betydelse. Alltså, ja, jag var här och besökte min son på julen. Och då gjorde vi, han ville att jag skulle byta bostad och flytta hit. Och när jag kom här och gick, då var det här bara ett skelett. Och när jag kom här då och gick runt här så säger jag, jaha, fick jag bo här, då skulle jag flytta. Och sen blev det ju så att jag fick erbjudande om att få den här lägenheten. Då var det precis någon som hade ångrat sig. Och då blev det min tur. Åh, vad glad jag blev. Oj, vad jag blev glad. Och då ja, det var fantastiskt. Det gick på en sekund bara när jag bestämde mig för att jag självklart, då vill jag flytta till Göteborg till vattenlinjen om jag får en bostad där. Tack så mycket.